God morgon. Klockan är 8:13. Idag är det den 9 september. Och det är dags utan vidare för första filmen på mässveckan. Vi ser ju var vi är. Vi har inte kommit dit än. Men. Idag är det måndag den 9 september. Det var liksom 2 månader sedan som man visste att man skulle komma hit en vacker dag. Men. Till slut är vi här. Och dagen till ära måste ju nämnas att idag är det Anita. Anita som namnsdag. Jag är egentligen kass på namnsdagar, men Anita och Felicia, det håller jag koll på. Felicia har ju namnsdag den 14 januari och Anita har namnsdag den 9 september. Så det är idag. Så grattis alla Anitor. Stor som liten. Min dag började väldigt, väldigt tidigt idag. Där klockan ringde, där kan vi se vad klockan är, 8:15 nu. Klockan ringde som sagt var, klockan var 5:30, nej 5:30 var det. För vid 7 var det dags för tvätt. Det vill säga jag gick nog ner vid 20, kvart i någonting. Så den hänger på tork, så jag har redan varit nere och hängt den. Ja, denna vecka då. Vad händer? Jo, det händer så mycket som. Jag skulle ju kunna göra som jag brukar göra, höll jag på att säga. Nej, men. Så här ser jag. Jag gör så här, så ska vi se. Vi tar den. Ja, hej på dig också. Och så går vi till min sida och sen tar vi och tittar på denna. Där har vi uppladdning mässveckan. Så. Uppladdning mässvecka inledde jag. Det skrev jag för 17 timmar sedan, det vill säga igår kväll någon gång. Koll på läget? Jo, nästan. Men med punkter och struktur blir det nog ännu bättre. Bokstöden på bilden, just det ska jag komma ihåg sen. Får ett liv både under och efter mässan, för då ska de till K12. Böckerna som sitter på dem är mina. Det måste alltså vara bilder jag syftar på. Ja, just det. Egna exemplar och ska stanna hemma. I övrigt, om jag tänker så att hjärnan förstår vilken tågordning som blir bäst, ser ut ungefär så här. Måndag 9 september. Anita har namnsdag. Tvätt 07-12. Det vill säga jag hämtar tvätten vid typ 11, tror jag. Senast. Och därefter moppa golven imorgon bitti. Jaha du! Bra minne, men kort, det hade jag ingen tanke på. Ja. Handling 13-ish, det vill säga klockan 1. Och jag vill fylla på allt bra rätt sort, så imorgon blir det en annan spricka. Det vill säga till ICA Maxi. Kan bli Willys också, även om jag föredrar. Vi får se. YT-film imorgon. Tisdag 10 september ser ut så här. K12, medtag i Umevagnen. Just det, den står där inne och väntar på bättre tider. För uppbrott och tillhörighet, bokstöden, visitkorten och Umevagnen tillbaka med hem. YT-film K12 lämpligast, just det.
Onsdag 11 september, både K12 och första stegen på idrottshuset när mässan börjar byggas upp. YT-film, obs, glöm inte Egra. Hämta utskrifter antingen då eller torsdagen. Torsdag 12 september, Egra. Så står det med stora bokstäver. Inflyttningsdags idrottshuset. Bestäm dig för om du vill låta teckningarna från sovrummet följa med. Det har jag fortfarande inte bestämt mig om faktiskt. Det vore bra om. Det finns inte 2-3 månader på sig att bestämma det. Utan ja, jag måste faktiskt. Egentligen skulle jag vilja veta hur mycket plats som finns kvar. Innan jag bestämmer mig för det. Men följa med sista beslut. Ja. Bestäm dig för om du vill låta teckningarna från sovrummet följa med. Sista beslutet tas där och då. Det vill säga hemma för det just. Obs, dubbelkolla allt. Tänk tåg. Då missar du ingenting. Nej, men det är sant. Jag missar ingenting om jag tänker tåg. För att jag går på min. När jag ska iväg så tänker jag ju. Peppa peppar tar i trä, har hittills aldrig missat något då. 2 YT-filmer, en till torsdagen och en till fredag med koll på tider. Så det ska göras 2 filmer som på torsdag är min plan. Fredag 13 september, Umevagn, termos, majskakor, eventuellt extra tillbehör i form av kollegieblock och pennor. Vad jag nu ska med det till, ja. Senast 8 på plats, YT-film spelas in med koll på både copyright musik och människor som inte vill, kan, får, ska vara med på bild. Lördag 14 september, YT-film och det som är den dagen är ju racet efter stängning. Det vill vi också ha på bild, eller på film. Söndag 15 september. Stör dig, patienten sover. Ända tills max 8.30, annars stämmer det inte med ätandet. Måndag 16 september. Upp med ärmarna. 2 veckor kvar till avfärd mot Umeå. Dags att ladda om. Checklistor, bokningar senast 23 september. Ekonomiska kontroller i övrigt. Jo, men denna lilla lista ser ju riktigt från och till mid ut. Eller hur? Ingen panik, alla på en gång. Alltså det är dags nu. Var det inte minst 2 månader kvar nyss. Det är så det känns, kan jag säga. Jag har lite svårt att förstå att vi faktiskt är. Att vi är på den här veckan nu som. Ja, som. Som det har pratats om hela sommaren. Det är lite galet om du frågar mig. Men ja, det känns bra också naturligtvis, men jag är inte riktigt så där. Va? Är det redan dags? Det kan jag väl aldrig tänka mig. Det känns lite grann som, ja, det tror jag inte typ så. Nej, men som sagt var. Så det är, jag får säga, det är dagens lilla. Ja, det är som sagt bara i väntans tider på att, just det, den ska vi hämta ut. Jag som inte skulle ha stök i den här, i det här skåpet, men tills jag vet vad jag ska göra av den där, framförallt den där lådan, den där skulle man kunna använda till något, men lådan där så. Får den väl vara där då. Den ska vi ha idag. Jag hade tänkt att börja packa den igår. Det var en dum idé, kom jag på. Vad är det här då? Oh, ett stycke löv. Eftersom vi ska ha den här idag. Senare, alltså. Den ska ju med till ICA Maxi när vi går dit. Det är ju, jag höll på att säga gångtvång. Nej, men som sagt var, det har ju blivit ändrad nyordning sedan ett tag. Som vi alla vet. Ja.
Och om kommunen fick bestämma lite till skulle det säkert bli lite mer nyordning. Just den nyordningen kommer inte jag gå med på. Roligt för dem. Det var det. Och ja. Som sagt var. Där har vi fredagens val av kläder. Japp. Jag har de kläderna som ska vara på lördagen. De har jag redan planerat för. Jag skulle kunna tänka mig att använda jeansklänningen igen. Men jag vet inte. Jag har att göra med lite så här. Det har att göra lite grann med vad som kan fastna i form av små baskelusker och annat smått och gott. Så av den anledningen så vet jag ännu inte om jag ska, alltså, jag tror att det blir ett par byxor. Ja, jo. Ett par byxor och en alldeles, ja, den har ni ju sett, sprillans ny kofta. Och sen en ännu nyare som ni inte har sett, t-shirt inunder. Jag brukar inte köpa kläder, men just den gången så, det var ju fredags när jag var och, när jag hamnade på ICA Maxi av en lycklig åtgärd. Så att ja, så ser planeringen ut. Och det är de här teckningarna jag funderade på om de ska med. Eller om de ska få vara kvar hemma. Planeringen var från början att de skulle med. Men jag är inte säker på att de ska det egentligen. Jag har inte bestämt mig än. Naturligtvis bör jag ju bestämma mig som på typ... typ senast, vad ska vi säga, senast torsdag morgon, typ så. Jag har även fått, eller ja, jag Magdalena och Filip har en messengergrupp tillsammans som vi skickar snabba meddelanden och sånt. Och då hade Magdalena skrivit att ja, men på torsdagen då är det lika bra att du är på idrottshuset hela dagen, typ så. Och tar hand om och gör i ordning din monter och sen har du massor att filma samtidigt. Så att det blir nog bra. Det är alltså på riktigt, det känns lite overkligt. Va? Är det dags nu? liksom. Och jag kan ju faktiskt fundera lite grann på att varför detta liksom alltid i centrum. Nej, men alltså, varför alltid? Jag har funderat på det ända sedan jag höll föredrag på den tiden jag gjorde det. Meningen är ju att det ska göras, den verksamheten ska sparkas igång igen. Men... jag måste ju visa, som ni hörde i förra filmen var det väl. Jag måste ju visa vad jag har att erbjuda, om jag säger så. Så att, eller skriva, eller ja, lämna ut lappar. Men ibland så funderar jag på att... ibland känns det som att man liksom har två olika sidor som fightas med varandra. Med tanke på att jag stundom... inte riktigt, alltså om man säger så här, jag och gå ute på, ute på gatan, ja, jo. Nej, men alltså, röra mig fritt i Jönköping, om man säger så då. Det är inte så där, det är inte betecknat med liksom, ja, trygg och säker, om man säger så. Det har jag aldrig varit. Däremot,
i samma stad så har jag inga problem att liksom vare sig ställa mig på en scen och babbla. Det där lät, men ja. Eller stå på en mässa och presentera Umeåsviten. Men eftersom det är Umeåsviten som är i centrum så tänker jag att det måste ju faktiskt vara den folk är mest intresserade av. Så. Om de hittade min monter, det vet vi inte. Nej, men så att ja. Så jag tänker ibland att hur tänkte jag nu då? För jag kan tänka mig att det blir lite lustigt ibland. Eller jag, det kan bli lite lustigt för mig själv att vänta nu ett tag. Jag får ibland en känsla av att jag vill vara osynlig. Jag får ibland en känsla av att jag har fått klagomål från vissa som tycker till exempel att jag ska se när de kommer i sina bilar. Och det är också en sån här sak som jag liksom så här, hur ska jag veta att du tutar på mig? Liksom så, bara en sån sak. Det kan faktiskt vara stressande när man som jag då inte är bekväm med att, framförallt om jag är själv då, liksom så, ut och går och så börjar någon tuta. Jag har ingen aning om vem det är. Jag kan inte avläsa det längre för att jag ser inte in i bilar, jag ser inte in i fönster, jag menar, nej, tonade rutor och allt vad det nu är. Och förmodligen också ofta solen i ögonen, så att, jag ser ingenting. Jag är blind. Nej, men det har folk klagat på. Och det är ju, klaga på bara, det går så bra så. Fortsätt bara. Jag kommer i alla fall inte att ändra mig därför att jag kan ju inte hälsa på okända. Liksom så, det går ju inte. Det går emot min personlighet liksom så. Det var ju också en sån där sak som någon sa en gång att om okända börjar tilltala dig, vare sig det är på tåg eller om det är på gator och torg höll jag på att säga, då måste man svara va? Vad sa du? Nej. Det gör inte jag. Jag har ögonen rakt fram och sen så går jag. Så. Det är mitt säkerhetstänk. Om inte jag känner igen den som ropar eller säger någonting så svarar jag helt enkelt inte. För att här utmanar vi inga öden. Däremot som sagt var, står jag på en scen eller står jag på en mässa eller och så vidare, då vet jag liksom vad som förväntas av mig på något sätt. Alltså, och jag förväntar mig saker av mig själv också. Liksom så. Men det är en helt annan sak, för då har jag valt situationen själv. Så. Så det är alltså, det sitter i ryggmärgen hur jag ska bete mig när, ja, när jag själv har valt sammanhanget, när jag vet att jag har en uppgift och så vidare. Då är det en helt annan sak. Så nu fick ni lära er återigen någonting nytt om mig. Det var nämligen någon som hade en liten åsikt om att ja, men du ser ju ingenting. Nej, jag är fortfarande blind på det här ögat. Och sen var det någon som klagade på att du bara går fortare och fortare med dina kryckor. Ja, för jag blir stressad. Alltså, om någon tutar eller håller på ute på gatan, jag kopplar väldigt sällan att det har med mig att göra. Och gör jag en koppling så är risken den att mitt inre varningssystem tror att det kan vara fara och färde. Så av den anledningen så skyddade jag mig själv genom att pinna på väldigt fort.
Man stannar inte, jag brukar säga det, man stannar inte upp på en gata. Man vet aldrig vad som händer. Men man skyndar på och så går man från A till B. Det var det inte heller. Det här som det som den här filmen skulle handla om, tror jag. Men ja, jag tror inte jag hinner ta upp det under veckan i alla fall. Så att, ja, den fick väl dyka upp nu då. Ja, som sagt var, det är jag i ett nötskal. Men det ska bli väldigt, väldigt roligt med denna mässa. Så att, just det var det också. De här har jag testat och de ska med på mässan naturligtvis och sen så ska de ja, de ska, vad heter det, de ska få böcker på sig. De här är testade med det. Men de här är ju mina exemplar och det sitter två likadana exemplar här borta. Typ här. Så att, det är, jag vet att det funkar. Och imorgon som sagt var, då ska det här flyttas för att det ska vara på samma ställe. Just nu har jag saker på tre olika ställen. Egra har sitt som de ska få göra åt mig och då har de sagt att de ska göra, eller han, rättare sagt. Och sen har vi lite saker som synes här hemma och sen bla bla bla. Även saker på K12. Så på tre olika ställen har vi grejer som ska på plats helt enkelt. Jag får nog börja skriva ännu mer listor, är jag rädd. Men ja, vi säger väl så här att det här är första filmen denna vecka, denna måndag. Återigen, grattis till oss som också heter Anita. Det är Anita idag den 9 september. Och ja, nu är mässveckan igång. Så jag säger väl, nu kör vi, nu finns det ingen återvändo. Alla man ombord. Tills vi hörs. Och det gör vi redan imorgon. Så får ni ha det så jättebra så länge. Ha det bra. Hej!